ska jag träffa Theo som är 26 år gammal och han jobbar som personlig assistent och som gitarrlärare. Idag så förväntar jag mig en fin dejt med en mogen man. Mm? Nu ska jag gå upp och möta honom. Jag tror att han, ja, han sitter där. Då går vi. Hej, Lina! Ja. Oh, gud vad gott, dricker du öl? Ja, jag tänker faktiskt att du vill ha en också. Nej, och jag älskar öl, men tänk om jag hade velat ha ett glas rött då, liksom. Ett glas rödvin. Okej, men då tänker jag så här, att tänk om jag hade velat ha en kaffe. Var kommer den ifrån? Ja, men det är en kaffe i alla fall, till dig. Men om jag vill ha en kuk då, så... Jag vet inte ens varför jag sa det där skämtet, det är inte ens min humor. Jag vet att han ska tro att jag är någon så här snuskummer, det bara föll in mig. Jag vet inte vad han gör mig nervös. Jag tycker vi skålar. Ja, för en jättebra början. Ja. På en fantastisk dejt. Skål, Lina. Skål. Mm. Han har någonting liksom. Han är väldigt fin. Alltså han lyssnar, han känns intellektuell, han har liksom mycket roligt att säga. Och, alltså det kanske är lite dumt att vi dricker så mycket som vi gör. Men å andra sidan, alltså jag gillar ju vin och öl. Och sen, just det. Det är lite av mitt partytrick. Ja, vilket partytrick. Du får lära mig någon gång. Det vill jag lära mig. Ja. Men hur var det med den där killen du berättade om? Vad var det som inte funkade där? Alltså det största problemet, det var ju, alltså, det var ju så här, alkoholen. Drack du eller? Alltså han drack mer liksom, än dig. Wow. Jag tycker inte att det är så himla sexigt med så här killar som blir så himla fulla liksom. Ironin i det här är att jag minns inte så himla mycket från våra bråk. För jag var ju också lite full. Han sa så här: "Lina!" Ja. Så pekade han så här. Pekar på dig. Alltså bara det. Otrevligt. Sen gjorde han slut med mig, men jag hade ju ändå tänkt att jag skulle göra slut med honom liksom. Har du haft någon så här förhållande? Jo, alltså jag har ju... Jag och min fru var 2,5 år, tror jag. Det går fort när man har kul. Då tänker jag ju så här att du och din fru ska ju lätt bara gifta in er hos mig och min lilla polygamifamilj, liksom. Vänta lite, det känns lite obekvämt för mig att... Nej. Det är ett förhållande med flera killar. Och, alltså det var inte riktigt det. Theo, jag skojar ju bara. Du är singel. Jag är singel. Det är det som är det viktiga. Men du är också singel för att du skojade. Eller om jag är singel. Helt allvarligt, Theo. Vad fan är det här? Alltså det är min hand. Vad fan är det där? Det är en jävla ring. Det är min förlovningsring. Alltså såklart. Ja, man har ju det när man är gift liksom. Och du är singel. Och det känns jättebra för mig. Vänta, jag måste samla mig lite. Vänta, Lina. Om en sekund bara. För jag vet att du har haft en trevlig kväll. Jag har haft en jättetrevlig kväll. Det har varit lite mycket alkohol och det har kanske blivit lite missförstånd. För jag, allt jag har sagt är sant. Jag tycker verkligen att du är en jättefantastisk tjej. Tack. Alltså verkligen, ja, kolla på men det. Alltså du, jag gillar dig också. Ja, alltså jag tror verkligen att alltså min fru, alltså hon älskar blondiner. Om du vill ha med till partyt så kan vi fråga receptionisten där. Hon var lite sugen, tror jag. För kärlek kommer ju alla möjliga. Visst gör de, tack. Och om jag känner min fru rätt så hon värmer upp min analpluggen där. Jättehärligt. Det känns som att det är något som du hade gillat. Det är inte kul! Nej, vi bryter lite. Men Lina, lugna ner sig lite här, tror jag. Jag vill inte att han ska ta kul. Vet du, tack för drickat och tack för dejten. Ja, men då kommer du, vi tack, ses där uppe. Tack, yes. Vi ses. Dejten har gått skitbra. Om jag har bra dynamik med någon så har min fru också bra dynamik med henne. Och hon behöver kärlek, Lina, så jag tror att det är väldigt bra för henne där. Cool.